Hej på er och välkomna till en ny video och en ny öppna adventskalender med mig. Alltså jag är så taggad på det här. Idag så har vi ett paket här från Hiccup. Och vi ska då idag öppna Hiccups kalender. Den här kostade då 1999 kronor. Och den har värdet av 4846 kronor. Och jag tycker att det ska bli superkul att öppna det här. För att jag har velat prova lite mer produkter från Hiccup. Och en kalender är ju ett väldigt bra sätt att lära känna ett nytt märke. För att det är ju olika varierande produkter från märket. Och förhoppningsvis bra sådana. Så jag tycker vi tar och sätter igång med det här och öppnar den här kartongen. Jag har inte testat allt för mycket produkter från Hiccup. Jag har testat lite borstar, lite hudvård. Och sen de har ju smink och grejer nu också. Så att det ska bli kul om det kommer. För de har ju typ så här blush sticks och sånt här. Det hade varit jättekul om det fanns i den här kalendern. Nu ska vi se. Kolla! Okej, nu ska vi se hur jag ska få ut den här bara. Så här har vi då hela kalendern. Vi tar och öppnar locket här. Nu ska vi se hur jag ska lösa det här med en hand. Kom igen. Oj, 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 oj. Här. Nej, vad coolt! Alltså, titta på det här. Det är liksom en bild i förpackningarna. Alltså det här tyckte jag var riktigt coolt faktiskt. Och det här är ju kampanjplåtningen med Vilma då. På hästen. Alltså det här gillade jag. Det var riktigt fint. Så här har man inte sett någon annan göra, tror jag inte. Jag tyckte det här var riktigt coolt. Det gillar vi. Så här speciell design på produkterna för kalendern. Det är kul. Och så får vi en jättebra överblick här för produkterna. Med Kaja så var det alla de här påsarna, man försökte hitta nummer, vilket är det liksom, nästa nummer. Så här har vi det tydligt, så vi tar och sätter igång. Jag ser första luckan här på en gång. Kan det vara en borste kanske? Ska se. Nej, det är det inte. Detta är The Wonder Stick, Sandy Glow, ja, det är ett highlighter stick. Jajamän, det här är ju då från de här sticksen som är rätt nya hos Hiccup. Så det här är ju då ett highlighter stick. Det ska bli superkul att prova. Så det var första. Nu går jag över till nummer två. Ska vi se vad det här kan vara. Det här, bra. Det här behöver jag. Detta är en rengöring. Cleansing gel. Jag vill prova nya rengöringar, för jag har inte riktigt hittat någon som är så här wow. Just nu använder jag faktiskt komiskt nog Hiccups mousse-rengöring. Den är trevlig så, men jag vill ha lite mer krut i grejerna liksom. Så att det här ska bli kul att prova. Nummer tre. Vad är det här? Det ser ut som en deo. Det är en deo! Nej, vad roligt, jag visste inte att de hade deos. Den här är Soft Touch 48 timmar antiperspirant deodorant. Luktar ingenting speciellt. Men det här ska bli jättekul. Och den är ju liksom, de har ju helt veganska produkter. Så det är ju väldigt nice. Det här känns lite fancy. Själv när man köper deos på ICA bara. Nu har jag aldrig Hiccup deo. Vad ska man säga? Vad ska man säga? Nummer fyra. Alltså mina katter. De håller på att försöka gräva sig in här. Det här är liksom praktexemplet på att ha en ragdoll. Man får aldrig vara i fred. Nej, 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 nej. Absolut inte. Oj, den här såg ju rolig ut. Detta är en ultra hydrating mask. Alltså de har så mycket produkter som jag inte hade någon aning om att de hade. Alltså kolla, den har liksom bubblor i sig. Ska vi se, vart är femman? Här har vi femman. Alltså, jag orkar inte med katter ibland. Nu ska de äta på allting också. Kära någon. Okej, det här är deras Bronze Glow Serum Hyaluronic Acid Serum. Ja. Den här har jag och den här är jättetrevlig. Så att har ni funderat på att prova den, tycker jag absolut att ni ska göra det. Så att då har jag ju en backup när min tar slut. För att den här är verkligen en produkt jag gillar från Hiccup. Nummer 6, och här har vi hästen. Där rök huvudet så att säga. Ska vi se vad det här är. Detta är, nice. En makeup brush remover. Nej,
cleanser. Jag behöver verkligen göra rent mina borstar. Det var ett tag sedan. Så att den här ska bli jättekul att prova. Nummer 7. Det här flyter på galant. Ska vi se. Det här är en body scrub. Den heter Hyper Glow. Så förhoppningsvis så får man glow av den här. Jag har ju lite sådana här knottror. Det heter, nu kommer jag inte ihåg vad det heter. Men det är någon condition. Så jag provar ju lite olika skrubbar och sånt. Och se om det hjälper. Jag har inte riktigt hittat någon än. Men den ska bli kul att prova. 8. Men hallå, är den tom eller? Nej. Okej, nej, det är inte. Det hade varit weird. Den kanske så var den tom. Okej, det här är en Velvet Smooth Tanning Mitt. Ja, de har ändå en intressant variant av sån här. Den ser liksom ut så här. Den är mycket tjockare än andra. Eller är den det? Jag vet inte. Undrar om vi kanske får deras brun utan sol. För den hade varit jättekul att prova. Så det håller vi tummarna på. Annars hade det varit tråkigt om vi bara fick den här. Hallå. Det vill vi inte. Nu har jag redan tappat bort vilket nummer vi är på. 9. Här var det lite tynt på grejerna. Kanske är det en setting spray. Nej, det är det inte. Nej, men här är den ju. Här är den. Här har vi då brun utan solen. Det ska bli jättekul att prova. Jag har ju gett upp på... Jag har ju faktiskt solat solarium i mina dagar, så att säga. Jag försöker sluta. Så jag håller på att kämpa med brun utan sol igen. Så det ska bli kul att prova den här. Jag hoppas verkligen att det är bra med färg i den. Det är det man vill. Nummer 10. Det här kan nog vara en borste. Tror jag. Jo, men det är det. Okej, vad är det här för någon? Ultra Powder. Vi ser, det här är nog en ny variant på borste. Ja, den var väldigt mjuk. Så här, det gillar jag. Jag har ju provat en del av deras borsta innan. Och jag har inte riktigt gillat de här kabuki-borstarna. Jag pratade om det här när jag öppnade Kaja-kalendern. Att jag föredrar Kajas borstar över Hiccup. För att, men det, jag tror att det är, de flesta jag har provat är de första borstarna från Hiccup. Och de var mer kabuki-borstar och jag gillar mer spretiga, fluffiga. Men den här som jag ville komma fram till är mer spretig och fluffig. Nu kör vi nummer 11. Är det en till borste kanske? Ja, det är det. Och det här är deras Angled Contour. Lite så mindre contour. Ja, men det blir kul att prova. Undrar för det här är en design ny för kalendern eller för de har den här redan. Jag har faktiskt dålig koll på Hiccups borstar, men jättefina. Oj, vi är på 12 nu. Alltså det går fort. Det går fort när man har roligt att säga. Och här har vi ännu en borste. Vi kommer ha ett helt nytt borstsätt efter den här videon. Detta är deras kindborste. Cheek brush. Okej, den är så här lite plattare så. Alltså jag hade faktiskt typ använt den här som under ögon, alltså puder under ögonen. Det känns bra för mig. Spontant. Fin, mjuka är de. Det gillar vi. 13, vi har en till borste. Jajamän. nu försvann pappret här. Detta är deras Round Concealer Brush. Den ser ut så här. Till concealer då. Nummer 14. Ännu en borste. Min sann. Detta är Fan Brush. Så att den här är ju bra då för highlighter, exempelvis. Så, gör lite så, så. Vilken söt. Kolla. 15. En till borste tror jag. Nej, det är det inte. Vad är det här då? Detta är ett ögongel. Stay Awake heter det. Jag, som ni vet, letar ju ögonkrämer som gör skillnad. Har inte hittat någon än. I Kaja-kalendern fick jag ett ögonserum, så det ska bli spännande. Har börjat prova. Och här har vi då Stay Awake Eye Gel. Ja, den ska bli kul att prova. Nummer 16. Här var det lite tyngd på grejerna. Ska vi se vad det här kan vara. En body lotion. Så här ser den ut. Ska vi lukta på den? Där det heter Vive la Liberte. Förlåt. Alltså jag är förkyld så jag känner typ ingenting. Men. Jo, men den luktar gott. Det är inte ofta man unnar sig fina body lotions. Men nu. Nummer 17. Jag vill ha mer av deras skincare. Det väntar jag på. Vad är detta? Detta är en setting spray. Så detta är Preppy Prime Setting Spray. Den här har jag inte sett.
Jo, vänta, den här kom upp på TikTok för mig typ igår. För jag har ju deras första setting spray. Och den var typ semi-matt. Det här är ultramatt. Så det blir spännande. Dock det jag inte gillade med den... min sån jag har, det är att jag tycker att sprutet var väldigt hårt liksom, att det kom liksom prickar, alltså verkligen vatten, alltså förstår ni, inte en sån här mist. Nu har inte jag pratat den här på ansiktet, men jag hoppas att sprutet är bättre på den här. Nummer 18, ska vi se vad det här kan vara. Detta är nog också skincare. Den här har jag, triple antioxidant synchronized serum. Den här fick jag i ett bud i somras och jag har verkligen gillat den här. För att det här är ett serum man använder på sommaren mot solen och grejer. Det är det jag hade för mig i alla fall, jag minns typ inte. Men jag fick den i alla fall i ett bud med typ solkräm och lite sånt här. Serumet hjälper till att skydda huden mot skadliga fria radikaler samt som det motverkar pigmentering i lyster, stärker hudens elasticitet och fasthet och bidrar till en jämnare hudton. Då kör vi nummer 19. Nu är vi snart klara. Det är lite sorgligt. Detta, den här är ju trevlig. Detta är deras Honey Glow Priming Moisturizer. Den här har de ju haft länge och den här är ju väldigt trevlig. Varför har jag inte köpt om denna? Tänkte jag nu spontant, alltså jag gillade denna. Men jag tror jag tog slut på den och sen har jag inte, det har inte blivit av. Men nu har jag en ny, så jag hoppas att min kärlek för den här thrivar igen. 20, nu har vi inte många kvar. Ska vi se vad det här är. Jo, kul, detta är samma fast i Bronze Glow Priming Moisturizer. Oj vad vi har mycket glow-produkter nu. Så att det här ska bli riktigt nice. Då kör vi nummer 21. Ah, nice. Detta är ett micellärvatten. Det behöver jag alltid. Det här har jag inte provat innan, tror jag. Det är återfuktande, rengör varsamt, lugnar och hjälper till att återställa hudens pH-balans. Och så är det hyaluronsyra i då. Och niacinamid är i också. Salicylsyra. Gud, det här låter ju asnice. Det ser vi kul att prova. Alfons, jag är snart klar. Du kan ta det lugnt. De är så hetsiga. Nu är han här inne. En borste. Ska vi se. Nej, det är det inte. Vad är detta då? Det är en läpppenna. Det här ska faktiskt bli kul. Vintage Rose. Ska vi se, ska vi swatcha den också kanske? Den här var nästan... Alltså jag vet inte om det kommer upp i kameran. Den var lite för rosa för mig. Eller jag vet inte. Nu har jag dock redan på. Kul i alla fall att få en läpparna, det ska bli roligt att prova. Nu har vi bara två kvar, så vi kör 23an. Ska vi se vad det här är. Detta är en sminkborttagning. Kul, undrar för den här är för vattenfast. Ja, precis, för det behöver jag. Utifall att jag använder en vattenfast mascara. Så nu har jag en sån, jag har tänkt på att jag behöver köpa en sån här sminkborttagning. Och nu har jag en, vilken tur! Nu är det sista produkten, jag kan inte gissa vad det här är. Det är lite tyngd i den. Vad kan det vara? Den här har jag redan. Men det här är faktiskt kul. För det här är deras ögonskuggspalett. Den här har jag fått i ett bud en gång. Och den här är jättefin. Så att det här är faktiskt kul. Här är färgerna. Alltså det är väldigt fina färger i den här paletten. Så att kul att den är som sista lucka. Skimrarna är fina. Vi kan ta och swatcha ett skimmer. Här har vi, ser ni, tre av skimrarna. Alltså så fina. Man kan göra många varierande looks med den här. Så den här, kul att den kom i sista luckan. För att den här är fin. Och den har jag använt mycket. Och nu har vi då öppnat hela kalendern. Här har vi alla produkter. Alltså, jag är ändå imponerad och förvånad. För att alltså, det är så mycket mer produkter de har släppt som jag inte hade någon aning om. Alltså de har ju liksom kroppsprodukter liksom. Body scrub. Och alltså den här bruta solen ska bli så kul att prova. Det var bra variation med hudvård, kroppsvård, sminkborstar. Alltså det här var väldigt nice faktiskt. Det var kul att det var många av deras liksom populära produkter. Dock, alltså vad jag hade önskat. Det är ju att jag tyckte det var lite tråkigt att man fick...
highlightern. Jag hade jättegärna velat ha alltså en av contoursticken eller blushsticken. För jag använder liksom inte highlighter sticks lika mycket som jag använder contourstick eller blushstick liksom. Så att det är det enda som jag hade liksom förhoppningar på skulle komma men som inte kom. Men annars så var det jättemycket produkter som jag inte visste att de hade och ska bli jättekul att prova liksom. Och det var kul att de hade populära produkter som de här glow bronze produkterna. Och sen kul med deras nya setting spray. Ja men en salig blandning liksom. Jag tyckte det här var ändå bra och kul att öppna. Liksom Kaja kostar ju 2,7, det är mycket pengar. Den här kostade 1999 liksom. Och man fick jättemycket nice produkter. Så att jag tycker faktiskt att den här var jättebra. Åh, alltså jag kan inte släppa den här. Det ska bli så kul att prova. Please don't disappoint me, I wanna be a bronzed goddess. Nej hörni, det var allt för den här videon. Tyckte ni att det var kul att se när jag öppnar den här kalendern? Ta supergärna och tryck tummen upp. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!